Då befinner vi oss på Gotland i Almedalen och jag hälsar dig, Kjell Asplund, välkommen till den här intervjun. Du har varit generaldirektör för Socialstyrelsen och ordförande, styrelseordförande för SBU och nationell cancersamordnare och numera före detta ordförande för SMER och särskilt utredare för KAM och KAV-utredningen. Nu har vi precis kommit ut från den här diskussionen, eller paneldiskussionen, som jag tycker blev jättebra. Det blev givande och bra och paneldialog som att det var belyst från båda håll. Jag är nyfiken på, utifrån att det är flera till som har kommit till mig och som har undrat hur tankarna har gått när man har satt ihop den här panelen. Främst utifrån att de som representerar den etablerade vården är män med tunga titlar och de som representerar den alternativa vården är kvinnor med lättare titlar. Och det, som jag förstått det, så är det du som har bjudit in till panelen och skulle bara vilja höra vad det var för intention och hur tankarna gått utav själva sammanställningen av just de här fyra deltagarna. Ja. Nej, men jag tror att det här i mycket illustrerar hur könsfördelningen faktiskt ser ut och att väljer man representanter för komplementär och alternativ medicin, de allra flesta utövare är kvinnor och att vi då skulle ha valt två män som representanter för den sektorn vore inte riktigt rätt, tycker jag. Vi har valt två väldigt duktiga och skickliga debattörer för branschen och förespråkare för branschen som verkligen kan uttrycka vad man vill inom det här området. Okay. Och jag behöver inte försvara att det är också två män med i panelen. Det tycker jag faktiskt inte. Nej, det är ju samhällsmässigt en diskussion om just de här, när det blir en ojämn vikt mellan. Ja, och här var det balans. Här två var det kvinnor, balans. Två män. Två kvinnor, två män. Mm. Då vet vi mer. Det var det. Ursula, hur upplevde du den här panelen, det här samtalet? Ja, det var ju uppenbart att det var olika åsikter. Jag upplevde att det var lite områden som egentligen är väldigt brännbara som inte kom upp riktigt. Och det är bland annat antroposofisk medicin och Vidarkliniken, där ju professor Dan Larham har haft sitt huvudfokus under snart 30 år att bekämpa antroposofisk medicin. Och jag upplevde att det var synd att det inte riktigt kom upp. Han nämnde att antroposofin bygger på homeopati när jag själv intervjuade honom. Vad säger du om det? Det är en av de felaktigheterna som han sprider i media, har gjort med stor intensitet. Antroposofisk medicin bygger inte på homeopati utan på en människosyn, som jag antydde. Mm. Som vill se ihop människan som helhet med kropp, själ och själv. Antroposofiska läkemedel är till stor del inte homeopatika. Och vi förlorar dem på grund av det. För att han har spridit i offentligheten att det skulle vara homeopatika. Men vi kan inte registrera dem för att de inte är homeopatika. Till homeopatin är att säga att det är ett område där han har ägnat mycket energi åt. Att visa att det är bara humbug och det är inte sant. Det finns evidens för att homeopati verkar. Nu är inte jag homeopat, men det är helt enkelt felaktigt. Och det är ett eget tema. Det är ett eget tema. Det som jag också var lite synd, det är att jag inte riktigt fick fram att det finns ett ganska stort
forskningsstöd för den rehabiliteringsmodellen som vi har på Vidarkliniken. Det finns helt enkelt forskning att den är bra. Både när det gäller minskad läkemedelsanvändning för patienter med svår smärta och svår stress. Och att de också har kortare sjukskrivningstider. Och ökad livskvalitet. Ja. Så, ja. De har ökat livskvalitet och kortare sjukskrivningstider. Och anger väldigt ofta att det var väldigt viktigt för dem att ha blivit sedda som människor. Det tycker jag nästan är ett mantra. Att man inte blir sedd som en molekyl eller en bio, utan som en människa. Och att det frigör energi hos patienten om man känner sig sedd. Men jag tycker det är paradoxalt att man väljer då i Stockholms läns landsting att inte förlänga avtalet med en institution som har forskningsstöd som de ofta efterlyser, som har bra resultat och hellre liksom lyssna på opinionsbildare i media. Det är oinformerade politiska beslut och det är tragiskt. Ja, det är väldigt allvarligt. Det är allvarligt. Jag är sjuksköterska i botten och legitimerad psykoterapeut och gick min utbildning på Sophiahemmet. Och vi fick lära oss väldigt, väldigt noggrant att vi hela tiden ska prata med patienten. Därför att man hade sett då, när jag, det här är ju 2002, tittade över och pratade med varandra över patienten. När jag kom till Vidarkliniken och gjorde min valbara modul, som jag gjorde fem veckor, så det hände aldrig, utan man pratade med patienten, man tog på patienten. Man lyfte på täcket och man smörjde deras ben. Och så vidare. Och det här var implicit i verksamheten. Personligen tänker jag själv att det är en väldigt, väldigt stor del i läkandeprocessen. Att man medskapar med patienten. Man tittar på patienten, man känner patienten. Absolut. High touch kallas det för. Det är väldigt viktigt, men det är inte bara gulligt. Utan Nej. Det är väldigt viktigt att man frigör patientens egen potential. Ja. Och den frigörs uppenbarligen när man uppfattar, patienten bekräftar vad den upplever. Hjälper den att gå igenom en process. För i våra utvärderingar och forskningsprojekt så visar sig ofta att patienterna känner eller säger efteråt, nu kan jag gå vidare, nu sitter jag vid rodret i mitt liv. Det hade jag missat, och då får man väldigt hållbara effekter. Då får man inte en effekt av en drog som sen är borta, utan man får hållbara effekter, och det är viktigt. Det är ett motivationsarbete. Ja. Och det var det jag ville säga, att rent vetenskapligt så lär man ut det här på utbildningar och det var implicit i er verksamhet som så att säga skolmedicinen behöver lära sig från. Och det var ju väldigt viktigt att det är en integrerad verksamhet, och det vill ju vi verka för i Föreningen för integrativ medicin, integration. Och inte försvara oseriösa metoder. Men att försvara att det finns mycket att lära här i världen och att man inte kan tvinga in alla i en mekanistisk och reduktionistisk människosyn. Och det pratar ju bland annat filosofen Jana Bornemark om väldigt mycket. Hon har ju fått in, hon har föreläst hos er. Och jag har läst hennes bok. Och hon försöker förklara här utifrån tre filosofer. Descartes, Bruno och vad heter den fjärde? Cusanus, tack så mycket. Där hon pratar om ratio och intellectus. Och där vi i det svenska samhället har gått allt mot ett ratio. Där vi mäter pinnar och ekonomi och har tappat bort själva omvårdnaden, ett intellectus. Och det fanns ju på Vidarkliniken. New public management är en olämplig modell för sjukvård. Ja. Eftersom den driver oss in i det som Jana Bornemark kallar ren ratio, det vill säga mätbarhet, kontrollerbarhet, administration, dokumentation och rädsla. En manualmedicin, i verkligheten så är varje situation med varje patient ny och kräver att jag kan uppfatta den och kan ta ansvar för den. Och det är, som hon säger så vackert, det området där vi alltid kommer att vara ovetande. För jag vet inte vem du är och vad du vill av mig imorgon. Ett not knowing, och det lär vi oss som psykoterapeuter, att vi hela tiden måste hålla oss intresserade samt göra ett motivationsarbete för att patienten själv ska vilja växa. Och det tänker jag är det du pratar om, att ni gör. När man får med patienten som ett eget roder, då växer de själva. Ja. Då håller man dem inte under med konstgjorda armar, kan man säga.
Ett annat kapitel som jag skulle vilja yttra mig om, det är just missbruk av professors titel. Det är makt. Maktmissbruk som förekommer i den akademiska världen gentemot politiker. Det tycker jag att vi samhällsmedborgare ska vara väldigt vaksamma kring. Liksom. Det är i högsta grad etiska frågor när man använder titlar i vilseledande syfte. Och vilseledande är när man blir privatperson, när man blir aktivist och inte klargör att man går utanför sitt kompetensområde. Det tycker jag är farligt och unikt. Vilket inflytande det har fått på lagstiftning och även den här utredningen i Sverige. Det är sant, därför att vi har ju också tagit ordet doktor från USA. Att man kallar sig för doktor, men doktor är ju en särskild akademisk titel i Sverige. Så att kalla sig doktor, då behöver man också ha doktorerat. Det här är ju någonting som vi i Sverige gör fel hela tiden. Eller på akademisk nivå, så kan man, och då kommer man och många gånger pratar om sånt man faktiskt inte egentligen vet någonting om, som man inte har doktorerat på. För man har ju faktiskt doktorerat på ett särskilt ämne, det är där man är, så att säga. Kompetent. Ursula, hur upplevde du den här panelsammansättningen? Jag intervjuade Kjell Asplund och frågade honom hur han hade tänkt kring den här panelsammansättningen, där det var två män med mycket tunga titlar och två kvinnor med lättare titlar. Även om du är läkare och så är de professorer. Och kvinnorna representerade alternativa vården och männen representerade den etablerade vården. Hur upplevde du den panelsammansättningen? Det kommer ju väldigt mycket an på en moderator att jämna ut, för att det ger ju olika förutsättningar. Eftersom en professors titel ofta ger en stor auktoritet. Så det märkte man också i panelen, att det är lätt att man kan svepa under bordet vad till exempel en företrädare för kinesisk medicin säger. Och kanske jag känner att jag har en auktoritet som läkare i viss mån. Absolut. Ja. Så jag upplevde mig inte så svag i det, men det är lite av en typisk komposition. Det är ju liksom en bild också, hur man sammansätter en panel. Så det hade kanske varit bra om man hade haft en annan allmän läkare som inte var professor gentemot mig. Exakt. Så du tycker att det handlar inte så mycket om könsmaktsordning på det sättet som jag är ute efter, som i den rådande samhällsdebatten, utan det handlar mer om professionellt, att man ska vara jämbördig professionellt och kunna diskutera. Jag tycker man ska vara jämbördig i kön också om det är möjligt, men det är jämbördig professionellt. Det finns också forskare inom KAM-området, varför bjuder man inte in dem? Ja. Vem hade du tyckt skulle ha bjudits in? Jag kanske inte vill säga det. Nej. Jag kanske inte vill säga det, för att jag har inte frågat de personerna om de vill bli nämnda här. Men jag vet att det finns värdiga företrädare för forskning inom integrativ medicin. Ja, det gör det. Det finns många att man kan tillfråga. Ja. Och man kan också tänka sig andra alternativmedicinska metoder hade också kunnat representeras. Absolut. Det hade också kunnat vara så. Och när det gäller utredningen, där tycker jag att det är lite värre. Jag tycker att den har fina inslag, men det är ju så att man upplever, undviker de verkligt viktiga frågorna i för hög grad. Så jag frågade ju Kjell Asplund, varför föreslår ni inte en professur i integrativ medicin i Sverige? Och med en person som faktiskt är kompetent i integrativ medicin, och så säger han att det kostar pengar. Men alltså, det är ju skattepengar. Ja, det är skattepengar. Och folket, det är över 60% som vill ha integrativ medicin. Så är det, och då borde man lyssna till det och fördela skattepengarna så att det som 60% av befolkningen önskar faktiskt blir verkställt. Ja. Precis. Så det tycker jag är en väldigt... Det var förvånande uttalat. Ja, det är väldigt, väldigt dåligt på den punkten. För nu får vi lite
dialog och lite information, men vi får inte en verklig bearbetning av det här området med integrativ medicin på en akademisk nivå och också på en praktisk nivå i den omfattningen som vi hade haft chans till med den här utredningen. Så jag upplever att det är för mycket makt, det är för mycket experter som har möjlighet att styra att det egentligen inte blir så mycket av. Nej. Och att under tiden låta Vidarkliniken dö, det tycker jag är helt skrämmande. Mm. Kan det vara ett steg på vägen, den här utredningen? Ja, det är ett litet steg. Mm. Men det är ändå ett steg. Ja, med ett litet steg. Jag tycker att det är ett inte alltför modigt steg, om man ska säga så. Du tycker att det skulle ha krävts mer mycket, när vi väl hade möjligheten? Ja. Mm. Jag tycker att Sverige skulle må bra av en levande dialog, en välkommen diskussion, liksom ett befrämjande av akademisk forskning i ett område som befolkningen uppenbarligen vill. Mm. Och jag vill återkomma till att det är inte okej att tvinga in alla andra kontexter in i det som man kallar för rimliga förklaringar. Mm. Det finns forskningskompetens för metodik, utveckling. Mm. Det finns människor som är intresserade. Mm. Det skulle kunna vara en så levande och lärande dialog. Mm. Och jag tycker inte att man har tagit tillräckligt steg för att befrämja en sådan, utan mera, ska du komma in i sjukvården så visa evidens i våra termer. Mm. Det är ju en sorts maktutövande. Mm. Vilket jag också, jag ställde den frågan inne i paneldialogen där om hur det skulle kunna se ut. Att göra ett sådant förslag som Dan Larhammar sa, att man har två grupper där den ena får CAM-behandlingen, den andra får något liknande. Vad ser du om det relativt RCT-studier? Är det möjligt att göra på det sättet? Det är möjligt att göra kliniskt kontrollerade studier, absolut. Mm. Det har vi gjort på Vidarkliniken. Mm. Men sen måste man också lyssna till dem. Men i vissa områden är det inte lika möjligt som till exempel i ditt psykoterapi. Mm. Men det är inte omöjligt. Nej. Det beror på vilka steg man tar. För du behandlar individen, men man kan jämföra många av dig behandlade individer med många av dig inte behandlade individer. Ja. Så det går att göra kontrollerade studier, men de är väldigt dyra. Mm. Men det viktiga är att vi inte heller överdriver, ursäkta, betydelsen av forskning. För att medicin är väldigt mycket erfarenhet och det är erkänt att det är det. Inom hjärtkärl så har man, nu ska vi se så att jag blandar ihop det, för jag tittade på hjärtkärl och jag tittade på onkologi. Och då var det, om jag kommer ihåg rätt, så var det hjärtkärl som hade 12% är evidensbaserade metoder av all deras vård, och onkologi, cancer, 7%. Resten är beprövad erfarenhet. Ja. Så att det får vi inte, vi får inte riktigt, det är liksom fakta. Mm. Så att man talar hela tiden som om konventionell medicin är lika med evidensbaserat, men det är något som vi alla bara eftersträvar. Mm. Mm. I praktiken så får vi faktiskt lyssna till patienterna och ta deras upplevelser på allvar. Mm. Tycker de att de mår bättre så mår de bättre. Jag skulle vilja säga någonting om ett av Dan Larhammar älskat begrepp, nämligen placebo. Mm. Det är ett begrepp som man behöver definiera lite bättre. Ja. Man kan inte avfärda allting som placebo som man inte kan förklara inom sina egna reduktionistiska modeller. Nej. Det är inte därför det är placebo. Utan man kan, och placebo är ju en verksam behandlingsmetod. Ja, men det liksom ses på med lite förakt. Det är inte egentligen en effektiv terapi, utan det är någonting annat. Och jag skulle säga att det är en social konstruktion utav placebo-begreppet, där man har gjort det så att, här har jag undersökt lite grann, vetenskap och folkhälsa säger att placebo-effekten är 30-40% utav all behandling. Mm. Och jag har läst annan forskning som säger att den är mycket högre. Inom psykoterapi som jag jobbar i så fick man förut aldrig säga att det här kommer bli bra. Vi jobbar igenom det här så kommer du må bättre. Därför att man lurade patienten. Sen gjorde man forskning på det och såg att då blev det bättre utfall också. Därför att man sa till patienten, jag tror på att det här kommer bli bra. Det skulle man kunna säga är en placeboeffekt som man medvetet använder sig av i behandling. Cochrane till exempel, när han var läkare under andra världskriget, så var han på två olika ställen, krigs
två olika koncentrationsläger. Den ena läget då hade han väldigt mycket läkemedel, han hade andra läkare, och den andra så var han ensam och där han fick vara med patienten för att ta hand om patienten. Där han var själv och inte hade så mycket läkemedel, där överlevde patienterna i mycket högre utsträckning än där han hade andra läkare och mycket läkemedel där de inte var med patienten. Så han hade något uttryck om att egentligen så kanske vi bara lurar oss med, nu vet vi ju att vissa medicin måste vi ju ha naturligtvis, men egentligen så är det omvårdnaden som är det läkande, den läkande behandlingen redan då. Alltså samspelet med patientens potential är ett enormt område som vi bör liksom veta väldigt mycket mer om. Men jag tycker det är ett missbruk av placebo-begreppet som Dan Larhammar ägnar sig åt. Han säger till exempel, han talar om pseudovetenskap, han talar om overksamma läkemedel utan att han själv på något sätt har bevis för att de är overksamma. För den bevisbördan ligger på honom om han påstår att någonting är overksamt. Det är inte overksamt på grund av bristande förklaringsmodeller. Nej. Det kan man inte stödja sig på, utan det måste finnas vetenskaplig forskning på att någonting är overksamt också innan man säger att det är overksamt. Innan dess gäller erfarenhet. Och för antroposofisk medicin eller antroposofiska läkemedel finns till exempel 100 år av stor klinisk erfarenhet av 10 000-tals läkare, inte alternativmedicinare. Och då kan man inte säga att någonting är overksamt, för då är man aktivist och absolut inte vetenskapsman. Hanna Angerud, välkommen. Jag vill börja med att fråga hur du upplevde själva paneldialogen. Jag skulle vilja säga att dels så var jag lite skeptisk till uppdelningen av panel. Jag reagerar på att det är två kvinnor som företräder de fokus i medicinen som man lite ser ner på. Mm. Och två män med höga titlar. Mm. Och det ger ju en övervikt för männen, för så är det i samhället i övrigt. Mm. Jag tycker att det var synd. Jag hade den som intervjufråga till Kjell. Mm. Och undrade hur han hade tänkt när han satte samman den här utifrån också MeToo och hela den rörelsen som har varit. Att det finns en problematisk könsmaktsordning som vi faktiskt har satt fokus på i vårt samhälle. Och jag reagerade själv på det och vi har fått väldigt många frågor till oss om det. Så, som också ville att jag skulle ställa den frågan till honom. Själv. Han tyckte att det handlade om hur pass duktiga ni var att prata om era områden. Ja, jag kan tänka mig också att män inte ser den här skillnaden. Därför att det ligger liksom implicit i problemet någonstans. Att män inte ser den förskjutning i makt och så som sker när man väljer att plocka fram vissa personer för att tala för sig eller för sitt område. Absolut. Det är ju det vi belyser. Ja. Och som blev belyst utifrån den rörelsen. Och det är ju naturligtvis en stor skillnad på sexuella övergrepp och könsmaktsordning. Men det finns en total isomorfi mellan det också. Könsmaktsordningen möjliggör de övergrepp som sker. Just det. Det är de som är möjliggörande. Mm. Och det är ju inte på det sättet längre, för det har blivit så pass belyst. Ja. Så att det var mycket det som jag också funderade på i den här sammansättningen utifrån Statens medicinsk-etiska råd. Sen även om jag är stolt företrädare för Svenska akupunkturförbundet som ordförande, så hade jag önskat att man hade valt en som forskar på det, som hade lika hög och fin titel som de andra. I min roll som... Finns det då? Sverige? Ja, det finns. Vem är det? Vem skulle det vara? Ja, jag nämnde inte... Som min företrädare så nämnde inte jag namn, därför att de inte tillfrågade. Nej. Och jag vet inte om de hade velat. Annars kan jag tycka att det egentligen behövs. För det är det som de säger hela tiden. Mm. Det finns inte. Mm. Men det finns ju. Mm. Jag kan gärna nämna till dig. Ja. Jag förstår, och all respekt. Men egentligen så tänker jag att det är det här vi behöver göra. Vi behöver lyfta människor. Att det här finns människor som har studerat det här vetenskapligt. Det finns. För annars går vi med i det här med att det inte finns. Vi har ingenting att säga. Och titta där, de har ingenting att säga. Vi måste också börja lyfta de här namnen.
Jag var ju tacksam när jag fick frågan att vara med, för att vi fick inte vara chansen att vara delaktiga i utredningen. Nej. Även om jag ser till att göra mitt bästa för att lägga mig i alla fall. Ganska mycket faktiskt. Ja. Samtidigt så önskar ju jag, eftersom jag företräder den här formen av medicin, att det ska vara någon som verkligen kan bära fram ämnet på ett värdigt sätt. Så att andra människor också får chans att ta del av de möjligheterna som den här medicinen ger. Precis. Och det var ju Ursula inne på också, att det borde vara mer jämlikt i professionen och att man diskuterar de här olika. Och det är för att bli mer jämnt. Sen att det finns en skillnad såklart. Det borde varit, jag kan tycka att det borde varit en man och en kvinna i båda. Tycker jag också. Nu är jag legitimerad själv. Jag har inte gå in på det här. Därför att nu företräder jag en organisation där vi har en stor diversitet mellan den som är läkare eller till och med har forskat väldigt länge och de som läser basmedicin motsvarande ungefär sjuksköterskenivå. Ja. Och jag gör någonstans fel om jag pekar ut mig själv som någonting annat. Men jag tillhör de här som har läst medicin på lite högre nivå. Men jag tyckte inte det hörde hemma i diskussionen, för här företräder jag liksom en organisation. Varför inte? Nej, men jag företräder en grupp som jobbar med det här. Jag företräder inte mig själv. Nej. Jag håller med. Samtidigt som de andra gjorde precis det. Så det är någonting som du skulle vilja peka på. Ja. Att, det, att man ska komma utifrån sin sakkunnighet om det man ska prata om. Och inte så att säga utifrån. Okay. Dan Larhammar säger att det finns inte mycket vetenskap bakom akupunkturen. I Sverige gör det inte det. Det håller jag definitivt med om. Däremot så finns det väldigt mycket forskning i andra länder. Israel har ett sjukhus där man har konventionell sjukvård tillsammans med kinesisk medicin. Där man har kommit mycket långt med kinesisk medicin i förhållande till cancer. I USA så bedrivs väldigt mycket forskning på akupunktur, och där FDA har föreslagit att man, för att man har gjort en sammanställning av alla studier som finns när det gäller smärta, kommit fram till att akupunktur har lika bra eller till och med bättre effekt än opioider för att behandla smärta. Militären i USA använder akupunktur mot posttraumatiskt stresssyndrom istället för att plocka in opioider. Det bedrivs forskning i Asien och i Australien. Men på något märkligt vänster, så när det gäller alternativ och komplementärmedicin, då ska allting göras i Sverige. Till skillnad från när det gäller konventionell medicin, då är man fascinerad över det som är gjort i USA, då är man fascinerad över det som görs någon annanstans. Varför ska det vara så narrow-minded när det gäller... Min erfarenhet är faktiskt att det är att man vill ha svenska studier även i den konventionella. Måste jag säga att det vilket jag kan tycka är problematiskt liksom när det gäller psykoterapeutiska metoder och annat. Ja, det gäller också. Och då vill man ha svenska studier. Så jag tycker mer att det är problematiskt att Sverige så att säga gillar sin egen forskning så mycket. Att man måste titta internationellt. Nej, men och varför gör man inte det? Jag kan förstå att det finns ju en kulturell skillnad som man måste ta hänsyn till. Men det får man väl göra då? Men det gör man ju i all annan slags forskning också. Så det klarar vi väl av att göra när det gäller den här också. Så varför är det så i Sverige? Vad tror du? Jag tror att vi har en bäst i klassen-syndrom. Vi har en tradition med det här strikt... reduktionistiska synsättet som någonstans börjar där under 1600-talet, och där man sorterar ut det som inte kan stoppas ner i en liten box och hanteras på det sättet. Och sen har vi inte vågat att se längre. Alltså. Vi har inte vågat att se längre så. Nej. Sen tror jag att det handlar om maktstrukturer. Det handlar definitivt om makt, att inte släppa in det som bete sig på ett annat sätt. Vi var duktiga när det gäller häxprocesser också. Och det här är lite grann en häxprocess gentemot psykiatri, psykologi, komplementära metoder. Evidens. Evidens är ett intressant begrepp. Vad du är inne på. Ja. Du var inne på det under paneldialogen. Ja. Vill du berätta lite mer vad du tänkte? Alltså, om man tänker att evidens innebär att det ska vara kopplat till den formen av trippelblinda studier eller dubbelblinda studier i nästan labb
format, så tycker jag att man reducerar människan till något väldigt litet, något kemiskt, något biologiskt, en diagnos. Mm. Istället för att se på människor som en levande varelse, en själ, en existens som samlever med annat som finns i naturen. Mm. Och därför så tycker jag att evidensbegreppet är knepigt. Det finns evidensdiskussioner där man ser det både så här smalspårigt eller att man ser det bredare. Mm. Jag tycker att beprövad erfarenhet är intressant och det behöver också beskrivas noggrannare. Ja, det har vi ju hållit på med i Sverige. Det fanns ju ett pris utfäst vad det gäller det som ingen har fått. Ja. I kinesisk medicin så kan man säga att man började också med ett vetenskapligt sätt att se på saker och ting. Man beskrev örter som hade medicinsk effekt på ett väldigt nogsamt, både biologiskt och effektbaserat sätt. Mm. Före Linné hade klarat av det, fast det gällde ju bara de kinesiska örterna då, såklart. Och man gjorde detsamma när det gäller akupunkturpunkter och andra behandlingsstrategier. Mm. Det har man gjort i tusentals år. Mm. En del av det lever kvar idag, men man forskar ju vidare på metoderna även i Kina. Så att det finns nya rön och där man har beskrivit det vidare. Och det finns bevis för akupunkturpunkter, biomedicinska bevis. Mm. Det finns biomedicinska bevis för att meridianerna finns också. Mm. De finns till och med på bild. Mm. Så han har fel i det ändå. Om vi skulle arrangera någon form av konferens och bjuda in honom och diskutera det här, kommer du då att diskutera det? Absolut. Då får du ta med dig de här referenserna, den vetenskapliga underlaget. Ja. Jag vill bara säga en sak till apropå evidens, är ju att Sverige har evidensbegreppet, brukar jag säga, är kidnappat. Ja. Och den är kidnappat från evidence-based medicine, David Sackett. Och det här är så, vet inte svenska, stora delar av svenska folket, kan jag säga. Och det är det vi behöver lyfta upp. Vad är evidens? Vad är evidence-based medicine? Och vad skiljer det mot evidensbegreppet i forskning? Jo, evidensbegreppet i forskning är där det är enbart metoder som evidensutvärderade. Medan evidence-based medicine står på tre ben. Det vill säga den kliniska experten, patientens preferens och metoden. Och där man hela tiden måste i en dialog med patienten säga, hur vill du ha det här? Om patienten säger nej, då är det ingen evidens. Och man ska ha en arsenal av evidensbaserade metoder som man testar på patienten tills man hittar bästa behandlingen. Och det är någonting som vi måste diskutera öppet. För det blir de akademikerna som får ha den kunskapen och sen så kastar man sig med det här begreppet och alltså folket vet inte riktigt vad man pratar om. Nej, och den sortens debatt tycker jag att man har i övrigt också. Man använder härskartekniker, förminskande begrepp där det handlar egentligen om åsikter snarare än någonting annat. Mm. Och på det sättet använder man också evidens, ungefär som att man håller upp ett kors eller en vitlök gentemot en varulv nästan så. Och sen vågar inte folk titta bakom, vad finns det där bakom egentligen? Är det någonting mer som du skulle vilja lägga till? Nej, men jag skulle vilja, precis som jag sa här inne tidigare då, så visst finns det utövare både av konventionell medicin och komplementär alternativmedicin som är oseriösa. Och de behöver vi ju se till gemensamt att lyfta bort. Och se till att det säkerställs att patienterna har en patienttrygghet och så. Mm. Samtidigt så kan vi inte förbjuda en massa saker på det sättet som Dan Lörhammar ville lyfta fram. Nej, det var ju en person som hade en åsikt om det under paneldialogen, att ta bort människans egen rätt att välja. Ja, och det är ju liksom också en etisk princip att man ska få vara en egen person och ha en egen vilja och så. Vi har ju inte en diktatur i Sverige, men det här skulle liksom gå mot det. Mm. Jag har patienter som jag har ringt till mig som ordförande som har talat om att deras behandlande läkare, cancer, stroke och psykiatri, som har sagt att de kommer inte fortsätta sin behandling om de dessutom envisas med att gå i någon komplementär behandlande metod. Mm. Är det etiskt? Nej. Jag hälsar dig, Dan, välkommen till den här intervjun. Tack. Tack för att du ställde upp. Du, Dan, är ju en vetenskapsman av rang, minst sagt, och du har i din gärning strävat noggrant för att hjälpa den enskilda människan att inte bli lurad av kvacksalvare.
jag som ordförande för integrativ medicin håller det gemensamt med dig. Bra. Vi kom in lite grann på den fråga jag hade tänkt ställa till dig under paneldialogen som var här alldeles nyss. Och det är just utifrån forskningsdesign på individanpassade studier. Mm. Bland annat så är jag själv psykoterapeut, så jag tycker att det här är väldigt intressant utifrån hur man så att säga, undersöker och får en motsvarande kredibilitet som RCT-studier. Och du gav mig ett svar där inne på det, eller hur du tänkte. Vill du göra det även nu? Mm. Och det är en fråga som har uppstått många gånger, hur man kan göra en jämförande studie när det gäller individualiserade behandlingar. Mm. Och en möjlighet är då att en alternativterapeut får ställa individuella diagnoser och förskriva individuella behandlingar till ett stort antal individer. Mm. Efteråt så lottar man hälften av dem till att få den behandlingen som då helst ska ges av en annan alternativterapeut så att det blir blindat. Mm. Mm. Och den andra hälften av försökspersonerna eller patienterna får samma behandling sinsemellan. Mm. Mm. Och sen jämför man de här två grupperna och ser, är det någon skillnad på det individualiserade jämfört med det gemensamma. Mm. Och du tänker att det blir samma nivå som RCT-studier där det är så att säga en placebo, för du har ju fortfarande inte subjektiva mötet i behandlingen. Om du ska ha två grupper så har du ju ett intersubjektivt möte som har ju påverkan, apropå placebo-diskussionen vi hade. Hur tänker du kring det? Jag vet ju inte utfallet av studierna. För att det här har inte gjorts inom större skala. Nej, det har gjorts inom psykoterapi. Ja. Och då har de gjort en jättestor studie på, jag tror det är 17 000 psykoterapeuter. Man har valt ut så kallade master therapist och sådana som inte har lika gott utfall. Och så har terapeuten fått komma med en bricka med en spruta. Och så har man mätt stressorerna hos patienten när man kommer in med sprutan. Och de har sett att de som är master therapist har de patienterna som möter den har ett mindre stresspåslag än de behandlarna som inte har samma goda utfall. Och där pratar man ju just om det här intersubjektiva mötet, att det finns någonting i det i själva mötet som är intressant att undersöka. Så där är en skillnad mellan de olika terapeuterna? Ja, alltså. I hur man, alltså hur patienten, och jag tänker att det är mycket i mötet utav hur vi tryggar den andra, hur pass trygga vi är. Ja. Och där såg man också en sån skillnad mellan akupunktörer när man använde enkelblindade nålar, så att patienten visste inte om nålen gick in eller ej. Nej. Men akupunktören visste det. Mm. Och det blev ändå en skillnad mellan akupunktörer. Mm. Och det handlade förmodligen om hur akupunktören interagerade med patienten. Mm. Och det var det som föranledde att man uppfann den dubbelblinda akupunkturnålen. Mm. Och då försvann de här skillnaderna. Mm. Så den individuella interaktionen mellan terapeut och klient är självklart väldigt betydelsefull. Självklart, men jag tänker att där har man inte tittat på personerna som är med. Eller? Har man gjort det? De som kommer och erbjuder antingen placebo eller de här dubbelblindade nålarna eller de vanliga nålarna. Men nu talar vi alltså om en skillnad mellan de olika terapeuterna, inte mellan individer. Men det finns studier som har undersökt om olika individer är olika mottagliga för placeboeffekter. Mm. Och i äldre litteratur så var dogmen att det är ingen skillnad mellan individer. Men några moderna studier visar att det finns en individuell skillnad. Så att vissa personer är mer beroende av interaktionen med vårdgivaren eller terapeuten. Mm. Andra är mindre beroende av det, mindre påverkbara. Ja. Och det är ju inte så konstigt egentligen. Nej. För att vi är ju olika, vi har olika grader av extrovert personlighet. Mm. Och hur vi möter den andra och tar emot och hur vi, så att säga. Och det verkar så klart, som att det är mer komplext. Ja, mer extroverta personer är mer beroende av interaktionen med terapeuten. Det höll jag ju inte riktigt med om som psykoterapeut. För du kan ju ha en person med desorganiserat anknytningsmönster där du inte möter överhuvudtaget en extrovert person. Men du har ett väldigt högt blodtryck och puls och så vidare. Därför att den personen härbärgerar allting själv. Mm. Så det är svårt att objektivt göra en objektiv studie. Då måste man ju ta blodprover och se hur pass stressad den andra är. Jag berättar bara vad den här studien kommer fram till. Du kan säkert bedöma den mycket bättre. Nej, det vet jag inte. Jo, men ingenting. Nej. Den här personliga interaktionen. Men frågan är, tror du att en sån studie som du beskriver skulle få samma kredibilitet som en RCT-studie farmakologiskt, om vi har tittat på en farmakologisk substans? Ja, den skulle i vart fall visa om det är någon skillnad mellan individualiserad behandling i det här
lite större perspektivet gentemot en gemensam, den som man tror är den som har bäst chans att ha effekt på flest individer. Ja. Men det är ju så, och vi var ju inne på det fast vi inte borrade djupare i det under paneldiskussionen, att det är ju så att diagnoser idag är ju i många sammanhang ganska grova. Och det visar sig ju att för nästan varje diagnos man tittar närmare på så går det att dela upp patienterna i olika subgrupper där det är olika etiologier, olika sjukdomsmekanismer. Och det är ju det som den individualiserade medicinen går ut på idag, att identifiera vad det är. Och via genetiken så kan vi nu hitta många av de här skillnaderna och på det sättet skräddarsy behandling. Sen är det, jag tänker att integrativ medicin står mycket för att vi är så att säga i balans mellan de riktlinjer som kommer fram, det som man går till från down top, personcentrerad vård, där vi försöker ta hänsyn till evidence-based medicine istället för evidensbegreppet som vi använder i forskningsvärlden. Min fråga egentligen är att om vi skulle vilja titta på integrativmedicinska metoder, och då tänker jag integrativ, ni har ju ställt frågan komplementär, alternativ, integrativ, och du och jag nämnde några korta ord där inne om det, vad är skillnaden? När jag tittar i er utredning som ni har gjort, då är ju komplementär, alternativ tillsammans med skolmedicinen en integrativ medicin. Håller du med mig om det? Ja, det kan jag säga. Men det intressanta är ju vilka metoder är det då som räknas in i, det håller jag med om, i den här arsenalen man har. Och som jag sa under paneldebatten då, om man tittar i olika läroböcker, de få som finns i integrativ medicin jämfört med de många fler inom komplementär och alternativ medicin, så är det samma metodrepertoar i alla. Och alla vill väl egentligen, alla utövare av de här vill att de ska användas så mycket som möjligt, antar jag, och accepteras av den evidensbaserade vården. Inom integrativ medicin, i vår förening, så har vi valt att lägga en ribba för att det måste finnas någon form av vetenskapligt underlag för den alternativa komplementära behandlingsmetoden som vi så att säga tar in inom vår förening och håller föreläsningar om eller försöker kunskapssprida eller diskutera i paneldialoger. Och kanske du för er del kan svara på den fråga som ingen av alternativrepresentanterna ville svara på under paneldiskussionen. Nämligen, finns det några metoder inom alternativrepertoaren som ni inte vill ha med i er integrativa verksamhet? Jag hade ju inte ens koll på KAM-kommittén som ska ha föreläsningar här. Att jag är inte så bevandrad i det. För mig så är integrativ medicin står på tre ben. Den står på tvärvetenskaplig grund, den står på tvärprofessionell grund och den står också på en integrativ skolmedicin ihop med olika integrativa behandlingsmetoder. De som jag tittar på främst idag som ordförande, det är ju funktionsmedicinen som kommer väldigt starkt. Känner du till den? Ja, Peter Martin har ju varit och föreläst hos oss. Vi har antroposofin, vi har akupunktur och jag har just tittat och lyssnat på dig och det finns ju andra, där tvistar ni, vilket är väldigt intressant att lyssna på. I en paneldialog skulle det vara oerhört intressant att också få ta fram vetenskap och titta på det. Att du nämner just antroposofin, för antroposofin anser ju att deras homeopati är en av grundmetoderna som de baserar sin verksamhet på. Hur ställer ni er till homeopati? Vi tar inte upp homeopati i vår förening. Nej. Däremot så har antroposoferna några läkemedel som är registrerade. De har en god omvårdnad som är väl undersökt och så vidare. Vi har ju också inom integrativ medicin ett stort fokus på nutrition som de också har en stor kunskap om. Men homeopati är inte det som vi behandlar än, om det inte så att säga kommer. Det finns ju de som också säger att det finns en vetenskap bakom det. Robert Hahn till exempel, professor Robert Hahn. Jag har inte själv satt mig och tittat på det, utan jag har fokuserat på andra saker sedan jag blev ordförande. Och eftersom jag är psykoterapeut så har vi också undersökt det här med ADHD ur ett integrativt, alltså tvärprofessionellt, tvärvetenskapligt perspektiv. Och depression var det senaste vi hade, förutom vårt årsmöte då, där funktionsmedicinen var. Och Nora Bateson, Gregory Batesons dotter, var och pratade om systemisk förståelse för människan. Med Peter Gutsche då? Peter Gutsche var på depressionskonferensen. Så
tänker jag. Mm. Så att jag men, personligen om ni anammar inte... antroposofin så får ni ju homeopatin på köpet. Vi anammar inte. Nej, det behöver man inte göra. Utan man kan särskilda olika, okay. Det som är forskningsbelagt och det som inte är forskningsbelagt. Och när jag menar det så är det så att vi tar inte in föreläsare som föreläser om det så länge vi inte... Det inte finns en vetenskaplig grund för att föreläsa om det. Bra. Och där har vi lagt ribban och det är Rune Eliasson som har lagt den som ordförande för Läkarföreningen. Mm. Men forskning är färskvara. Det kan ju komma, apropå det jag sa där inne. Ja, i forskningsfronten så kan saker och ting förändras. Ja, men det finns ju mycket kunskap som är mycket väl belagd. Ja, så är det naturligtvis. Men forskning är dock en färskvara på så sätt att vi måste vara öppna för att vi kan förstå någonting nytt. Absolut. Det är ju vetenskapsmannens... Det är därför vi forskar. Ja, men exakt. Det är ju vetenskapsmannens flagga att kunna... så att säga, vara intresserad för det nya som kommer. Mm. Så därav är det svårt att sätta en gräns, att det här kommer aldrig komma in inom integrativ medicin, det vet vi inte. Men om det blir forskningsbelagt så kommer det göra det. Mm. Vi jobbar ju med paneldialoger som jag sa mycket och våra konferenser som vi sätter ihop, som vi gjorde senast med ADHD och depression, är att vi tar in föreläsare som kommer från olika perspektiv, precis som den paneldialogen du precis har suttit i. Mm. Det kommer bli sådana framöver också. Då hoppas jag få bjuda in dig till den panelen. Och att... Om det är något jag kan bidra med så... Och att du kommer och pratar om det. Det vore väldigt givande. Ja, vi får se. Hade du någon mer fråga till mig som du sa i början? Ja, jag är förstås nyfiken på hur ni ser på akupunktur. Om ni har diskuterat den här djupare. För att där har ju kommit så pass mycket nya data de sista 5-10 åren. Nu ska vi se. Jag hade faktiskt... Känner du till Kajsa Langgren? Ja. Hon har tydligen... Är det hon som har jobbat med spädbarnskolik? Ja, och anorektiker. Aha. Ja. Hon har tydligen alldeles nyligen lämnat in 2 stycken studier som hon har gjort på akupunktur som ska vara intressanta att ta del av. Som jag har fått skickat till mig, men jag har inte gjort det. Är de publicerade? De ska vara publicerade. Ja. Mm, det ska bli intressant att läsa dem. Det ska jag också göra, så kan vi prata om det framåt. Ja, för studien av spädbarnskolik fick en hel del kritik vad jag förstått. Vi kan kanske ha ett givande samtal om det framåt. Gärna. Stort tack för att du tog dig tid. Tack själv.